eleverna diska svart. Det är nämligen förbjudet att diska i skolan, inomhus i alla fall. Det har hälsovårdsnämnden sagt. Den här skolan, Bergaskolan i Eslöv, är en ny och modern skola. Bara 4 år. Men det finns ingenstans i den skolan där man kan diska. Skolbespisningen är helt byggd för att man ska ha engångstallrikar och engångsbestick. En del av eleverna gillar inte det här att slänga allting när man ätit färdigt. Så de tar med sig tallrikar, muggar och bestick hemifrån och så diskar de på skolgården. Varför gillar ni inte engångstallrikar? Vi tycker att det slösar in naturresurserna. Och sedan inte bara när vi har använt det här. Då bara det slängs på en soptipp ute på en mossa här och förstör. Det är inte alls bra. Är det många av era kamrater som är med och diskar? Ja, vi är minst 30 här. Och i våran klass, där diskar 80% av klassen. Och våran klassföreståndare diskar också enda läraren. Är det inte jobbigt att hålla på och diska efter varenda lunch? Nej, det är inte alls jobbigt tycker jag. Dessutom är det mycket trevligare att äta på sådana här grejer. För knivarna viker sig inte när man ska bre smör till exempel. Vad ska ni göra i vinter då? Det är kallt. Vi ska fortsätta. Och diska ute? Ja. Det här diskförbudet, är inte det lite löjligt egentligen? Kan man inte slopa det helt? Jo, men enligt hälsovårdsstadgan så får man inte diska i vanliga handfat. Och då har eleverna tagit sitt eget initiativ och diskar utomhus. Och i princip så tycker jag det är ett trevligt initiativ. Vad tycker du själv om engångstallrikar och engångsmuggar och engångsbestick? Det är ett stort slöseri och vi måste nog tänka om att börja återanvända vårt material i framtiden. Lärarna, vad äter de på? De äter på engångsservis. Bättring. Bättring, ja. Kommer eleverna att få ett diskrum så småningom? Vi hade det uppe i vår samhällsnämnd i denna vecka. Och vi håller på att planera för diskning. Bland annat har vi 2 telefonhytter som ligger i anslutning till vår kafeteria och vår matsal. Som vi troligen kommer att omändra till diskrum för eleverna. Det lönar sig att protestera då? När det är riktiga protester så lönar det sig.